Jag trodde inte att jag skulle kunna börja studera sen när jag är 47 år. Jag satt och funderade, nej det är för sent, men alltså, det är det bästa jag har gjort. Så att det är verkligen positivt. Vi kan säga att den här utbildningen går inte att beskriva som en utbildning som bara leder till ett arbete. För den fyller flera funktioner. För det första så utbildar vi människor som kommer att ta hand om våra framtida generation. För det andra så ser vi till att våra elever får en kvalitetsmärkt undervisning. Jag tycker man har vuxit som människa. Man blir mer, man är starkare i sig själv, det är kul. Man träffar nya vänner, alltså det är väldigt roligt. Jag känner många killar som vill söka till den här utbildningen, men de tycker att det är bara kvinnors yrke. Och det tycker jag att det är fel. Genom att ha flera män på förskolor, då barnen kan se att det är också pappa som kan leka med. Det är också pappa som kan ta hand om barnen. Det är en av samhällets viktigaste arbete, att arbeta med barn och lägga grunden för det livslånga lärandet.